före. Lean in. Make sure it's 100%. Oi, oi. Whoa. Väl. Åh, oh, nu kommer den. Ellen, var det din? Ja. Det var väl. Ellen, här får jag den. Lite fjuttigt är det, va? Kom då, titta mot ljuset här. Farväl av 2017 och kliver in i det nya. Skapet ska få påfyllning. Ja, tack, tack. Oj, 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 Annabelle, Annabelle, happy. Happy, happy. It's happy. Wait,
Isabel. Oi. Ja, det är för Samuel. Annabelle. Vad är det som är med? Är inte du nog rädd för tjäna pang? Ja, vänta, I think sorry. Nej. Annabelle! Är det kul med nyår? Vill du smaka? Men vänta, vi har glömt våran. Har du någonting att ta igång den med?